Vi har haft en träningsvecka där vi har gått ut på stort spel, eller mot 11 för första gången. Vilket gör att nu har vi pratat mycket om vissa principer och vi har bytt ner i mindre delar. Och nu har vi liksom fått jobba med dem ur ett större perspektiv. Och det gör ju också att vi får se liksom olika lagdelar samverka med varandra på ett mer sätt. Forwards roller i hela, mittfältarna, backlinje. Och jag hoppas väl att vi imorgon får se lite fler delar av det. Framförallt i anfallsspel där vi får in ännu fler element. Med tanke på att vi nu också får ta del av ett större spel. Lite kort om förra matchen där, så såg det ju väldigt bra ut första fram till målet kan man säga. Sen om, jag vet inte om det var orken som tröt eller sådär. Men vad kan vi, blir något liknande imorgon? Jag hoppas att det inte blir lika trött och lika tidigt. Det är ganska normalt att det blir att man håller upp det och sen så blir man trött. För att vi hade ett väldigt intensivt pressspel. Och det gör ju också att för att kunna bibehålla det så behöver man som lag också lära sig att vila med bollen under längre perioder. Att inte, det är klart att vi alltid ska gå för mål när vi får läge. Men vi får också värdera lite bättre kanske än vad vi gjorde förra matchen. För det blir en ganska otacksam matchbild. Här har vi liksom ett högt pressspel och så vinner vi bollen så ska vi liksom hela tiden gå och slå på avgörande pass. Och det gör ju att man kanske inte kan bibehålla pressen under lika långa perioder. Så jag tror att det var mycket det kombinerat med att vi inte är där rent fysiologiskt. Och förhoppningsvis är vi lite mer tränade imorgon och klarar av att behålla bollen under lite längre perioder. Vilket gör att vi kanske förhoppningsvis kan hålla upp pressspelet i alla fall några minuter eller en kvart till exempel längre än matchen senast. Det är min förhoppning i alla fall. Det var din första match som huvudtränare. Det var inför ett fullsatt Prioritet Zeneca Arena. Du fick höra snart skinn på sidan för första gången. Hur var det? Ja, men det var fantastiskt. Helt fantastiskt. Jag är van vid träningsmatcher där man står på en frusen plan någonstans och ett par hundra max på läktarna. Och så kommer man in här till värmen och som du säger, liksom fullsatt. Helt fantastiskt. Liksom, en försäsong känns ju inte som en försäsong här. Det är liksom på ett sätt. Så att sjukt imponerad. Och liksom, om det känns så när man är här inne, hur blir det då när man kliver ut på Ullevi inför Bayern hemma i andra omgången? Det är liksom, ja, du förstår.